Hej, Daniel Haddan här. 14 december och här är jag i Kautokeino. Och det är fantastiskt bra att vara här. Jag är hos Annelise nu och det är helt nydligt. Gud är god, man känner bara Guds godhet och fantastisk. Idag har jag varit i bröllop. Kristina och Matti har gifta sig. Och det var här det får vara där i bröllop och feira dem i kyrka. Bjarne var som är präst, han gör dem på samisk och på norsk. Det var helt nydligt. Folk var klädda med samekofte och kom in och du kunde bara se den här ensidiga glädjen i att de skulle gifta sig. Det som är så stort är ju det att Kristina och Matti har upplevt Gud nu i sommar och bara beslutat att de vill gifta sig, och det är helt nydligt. Vad Gud har gjort i livet dem är så man ser en sån brand de har, sån iver att nå människa, och det är bara så spännande att se hur Gud bara virker genom dem. Kristina sa till mig att den dagen här är inte hennes bröllop men Guds bröllop. Det är inte dem som är Guds bröllop. De gav det till Gud och det var härligt. Jag var inviterad, jag var med pappa, vi hade så fint och vi koste oss där. Och det var så gott att vara i bröllopet och bara se alla de som var där, samman som kom där och de andra som var där och vi som jöda som var där, det var väldigt fint också. Och maten var otroligt god och det var härligt och det var dans på slutet och goda samtal. Och så var det en öppen mikrofon och då tog jag initiativ och så bara gick jag fram. Och så tog jag det och delte. Jag bad för dem på hebraiska och så delte om betydning och viktighet av Jesus och det var fint. Så härligt det. Och flera av de som var där gäster och så bad för folk och det var härligt. Jag blev spurt om jag kunde be för en dama som hade röke korsbandet sitt. Bad för henne och så sa hon att hon kände en kulle som kom och så begynte hon pricka och det prickade sån i knä henne. Så det är fantastiskt. Så det var det jag förväntade mig. Helbredelse ska ske där i Jesu namn. Så bara för flera, bara för en annan med ont i ryggen. Han kände varme som strömmer in. Så det här, vi bara ber för folk, för jag älskar människa. Och det var gott att se hvordan Gud blev ära under hela bröllopet. Blev han ära och löfte upp. Han blev löfte upp hela tiden. Och det var helt nydligt på slutet. Hvordan han bara gav Gud ära. Och det var fint. Det var många fina människor där. Fick goda samtal. Och det var gott. Och då klarte vilsen begynte klockan 3-4. Och så kom vi dit 4:30. Och var där till klockan 12 nästan till 11. Och spiste och kosade oss och snackade och hyggliga goda samtal. Så det här har varit en väldigt fin och välsignad dag. Det har varit artigt med pappa på det och vi har kosat oss. Och Gud är i gott humör. Amen. Där står som i himmelen så på jorden på samiska. Okay.